Hallå gubbs, då är man tillbaka. Det var ett tag sedan. Men jag har gjort en liten snutt här om Hällnäsund förra året. Se gubbarna i bussen. Ser glada ut nu med 23 timmar i den. Ja, ja. Nu är vi i varje fall framme inkvarteringen. Snabbt ut på havet. Gött väder när vi kom upp där på söndagen. Och fiskegrejerna riggade och klara och solen skiner och det är gött, ja, i största allmänhet ute på revskallarna. Där har vi ju då Bennu fått något skumt på kroken, som ni ser. Blänker där i vattnet, man ser det vita där. Ser ut som en marulk, och det är det också. Lite felkrokad, men ändå då liksom ena, ja, intrasslad i grejerna, så det är ju inte så att det är något ryckfisk, utan den har ju varit framme och kikat och nosat och så blivit, ja, fastnat lite överallt. Micke tar fram kroken och ska, ja, hajkroken, och ska gaffa den. Och vi väl se vad det är. Den ser faktiskt hyfsat okej ut, alltså det är... Ja fan, den är inte dum alls. Får vi upp han här nu då? Jajamän, då kommer han här. Får ni se, titta. Stort huvud, vet du, och stor käft. Breflab heter han på norska. Väldigt målande namn, måste jag säga. Det låter mycket bättre än Marulk. Fan, kom det ifrån? Breflab. Det är ju kanon ju. Kolla, han blåser upp så här nere i lådan, vet du. Han är tjock, det är bara luft där, vet du, i läppen eller hakan. Va? Jäklar, han ordar. Kolla där, brevflab. Passar väl, jättebra. Ja, ja. Vi fortsätter. Micka väger fisken åt Benny. Var den 7-8 kilo någonting. Så dagen efter, lite fortfarande lite okej väder, så vi kom ut en bit. Stefan dungar av massa rens då från dagen innan till trutarna och måsarnas stora glädje. Micka däremot, han håller på att gunga och så här, gillar det sånt, vet jag. Han är ju som han är, den gubben. Lite sämre väder, ja, man ser det, det är blåsigt och regnigt och dant, men ja, hur som helst, vi fick åka in i fjorden, Leinesfjorden, och fiska för att få lite mer lä. Så vi kom inte ut på reven mer än det på söndag eftermiddag och måndag en sväng. Så att det var lite tråkigt. Leinesfjorden är ju lite grann en kindergarten, barnkammare. Så det är ju inga stora fiskar som går där inne, utan det är ju småskit. Men Micka, voilà. Nöjd och glad ändå, för som ni ser, han står här och håller på och drillar en helleflundra faktiskt. Som är på ingång här, men nu är klar med gaffen där, och där hugger han den då. Och drar in han i botten, och det är ju första gången Micka får en flundra, så det är bra. Men 110 cm, 11-12 kilo. Det är väl en jättefin fisk, men de blev ju inte så mycket större än så, tyvärr. Men ja, skitsamma. Jag försöker dem i varje fall, gubbarna. Ja, stå på rad här, vet du, i båten, och ser viktiga ut. Men jag vet inte om det kommer något mer. Det gjorde latter det. Det var en hyfsat tråkig vecka. Men ja, vi tar båten och drar in åt land. Åker hem igen och satsar på, titta, grått och jäkligt. Och satsar på Hällnäsund nästa år, 2023, istället. Vi tar och återkommer med det. Tjingeling, ha det bra, gubbar.